Hejsan! Hej hej! Stina heter jag. Och det är jag som är Jacqueline. Och vi ville bara berätta att det här är vår YouTube-kanal. Jajamän. ABF Mitt i Stans YouTube-kanal. Mm. Och vad kommer hända där? Här kommer deltagarna lägga upp sina projekt. Sina låtar, antingen covers eller låtar som de har gjort själva och spelat in här i studion på ABF. Mm. Mm. Och lite kanske när vi uppträder så också. Ja, precis. Det kommer komma upp lite av varje. Yes. Så in och prenumerera. Ja, följ oss. Och gilla och allt det där. Yes. Ha det så bra. Hejdå.